Det är din sista chans, trollkar. Kommer du säga vart de andra trollkarlarna är? Aldrig, jag kommer aldrig säga. Vi trollkarlar är fredliga, vi vill inte ha några krig. Okej, okay, då är inget annat val än att förvandla dig till ett... Till ett djur, jag vet om din mästerplan. Yes, äntligen så har jag nog mycket potions för att lyckas förvandla hela Brookhaven till djur. Äntligen så ska min plan gå i uppfyllelse. Då ska vi se bara några sådana droppar på kasten så kommer jag kunna förvandla hur många som helst till djur. Så kommer jag kunna kontrollera hela Brookhaven med käll. Ja, men hej då, men hur kan jag hjälpa dig? Men gud, oj, så fin kväll. Lid mig. Va? Vad i hela friden, hörni, är det för skrik som jag hör här borta någonstans? Gud, alltså jag har hört typ minst 5 styckna skrik, tror jag ungefär. Och sen har jag också hört ett ondskefullt skratt, hörni. Okej, hörni, jag tror häxan är tillbaka. Jag tror hennes hus är någonstans, fast jag ser inte det någonstans. Det är inte där vart det var förra gången. Inte här uppe någonstans, eller där någonstans. Inte här heller, eller här. Okej, så vi får gå ut och kolla, hörni. Och jag vet fortfarande liksom inte vart min golfbil är. Liksom, den finns inte någonstans. För den är inte i mitt garage i alla fall. Jag tänker typ att vi kan gå och kolla här bort ungefär. Nej men gud, hörni, titta där, hörni. Det är en som en sen gång. Nej, okej, så häxan har varit här alltså. Den hoppar liksom och beter sig precis som en människa. Det där är häxan som gjort. Gud, alltså, stackars du. Alltså, jag önskar jag hade kunnat hjälpa dig, men vänta där. Gud, vart kan huset vara? Okej, så planen just nu, det är först att titta. Hörni, där har vi huset. Vi har häxans hus här. Det är på riktigt in i liksom tunneln här. På det mest diskreta stället i hela Brookhaven. Okej, jag tänker inte gå in dit själv nu, hörni, den här gången. Utan jag går först och främst, hörni, till polisen. Och efter vi gjort det, hörni, så ska vi sen gå och prata med professorn så att han får bota personen som blev förvandlad. Vet du, polis, det är häxan där som håller på. Nej, hörni, vad kommer för sent? Polisen blir förvandlad till djur. Men nej, men hur tusan ska vi få hjälp nu då? Okej, hörni, vi har inget val nu. Vi måste springa till professorn så att han får först och främst bota polisen så att de sen kan arrestera häxan. Så det var okej, så det är dag ute nu. Liksom, det har gått hur länge som helst, men vi är äntligen framme. Vet du, professorn? Nej! Professorn, jag vet att du kan höra mig, men finns det någon mer motgift? Nej, vänta, säg inte att häxan har tagit det. Nej, Juni. Vad tusan, nej, men okej, professorn, jag ska hämta hjälp. Hopps, det är så planen just nu i alla fall, det är att undvika, alltså liksom att bli hittad av häxan. Jag vet inte vart hon är någonstans. Det är ganska öde här liksom. Jag tror de flesta gömmer sig i sina hus eller liksom har blivit förvandlade till djur. Okej, vi får springa tillbaka till häxans hus och kolla ifall att det finns någonting där som jag kan stoppa henne med. Okej, Juni, vi är framme nu igen, men vi får vara extremt försiktiga nu och minst att häcken häxan så springer vi snabbare som vinden, eller som blixten kanske man ska säga. Vi provar att gå mot huset nu. Försiktigt, försiktigt. Jag tror inte hon är här nu i alla fall. Det ser inte ut som det. Ifall att hon inte är i garaget. Och så där, häxan, är du hemma? Okej, vi kanske ska få lite tystare. Så någonting som vi har kollat här. Nu alla saker är borta. Så hon verkar ha städat upp extremt noga. Ingenting verkar finnas här heller här inne då. Nej. Okej, så vi får kolla i garaget. Annars så har vi inte så mycket mer faktiskt att gå på. Finns det någonting här inne? Nej men gud, nej, det är till djur här. Det är en stor panna här också. Vänta, jag tror panna försöker visa mig någonting. Vänta, vad är det här för någonting? Det är en typ pinne. Jag vet inte vad. Det är en pinne. Men vad ska jag ha den här till då? Va? Nej men gud, hörni, alltså, jag känner mig jättedum. Det känns som att pannan försöker visa mig någonting eller berätta, men jag förstår liksom inte. Men vänta en sekund, om vi provar ju typ göra någon slags viftning med den. Typ så zoom, zoom, zoom och zoom. Hörni, det blir precis eld på den. What? Vad tusan i hela friden hände? Panda, är det en trollstav menar du? Den hoppar, så nickar den antagligen. Men okej, så om jag försöker typ förvandla tillbaka pandan till en vanlig människa igen. Okej, ska vi prova det, hörni? Då gör vi typ någon viftning, typ vi gör så. Vänta, hörni, häxan kommer. Jag blir fortfarande kvar här, panda. Bra. Du kommer efter mig nu. Jag har ingen nytta av dig längre. Kul, så jag tycker vi kikar fram försiktigt. Tyvärr så tog hon mig pandan.
Ja, precis. Alltså, hur ska vi göra nu, Oni? Vänta, är hon kvar? Okej, vi håller uppe trollsapen i högsta hugg här ifall att hon fortfarande är här. Häxa, jag tror... Nej, precis. De drog ut. Oni, jag vet inte hur vi ska göra riktigt, men jag tycker vi sticker hem och försöker lära oss liksom hur man använder den här trollstaven. Okej, nu fram, Oni. Vi måste skynda oss in innan häxan upptäcker att vi är här. Åh, så där, Oni. Vi fick i alla fall med oss en trollstav från häxans hus. Det var extremt viktigt i alla fall att vi gick dit. Men nu, hur ska vi använda den här, Oni? Jag tycker vi inte gör det inomhus, utan vi går ut till baksidan, borde vi nog gå till. Det känns lite säkrare än framsidan. Det är lite mer diskret här och sånt, och i tak här också, så liksom så att häxan kanske inte ser oss ifall att hon flyger med sin kvast ovanför oss. Ja, men okej, så vi vet i alla fall hur man liksom får iväg en eldgnist. Det är ju inte alls användbart, men det är i alla fall någonting. Det är lite progress. Vi måste försöka liksom veta hur man skjuter iväg någonting. Så om vi typ provar skjuta iväg typ en dödsstråle exempelvis. Jag vet inte riktigt vad man ska kalla det, men typ en, ja, men en dödsstråle liksom. Det är väl ganska bra namn liksom. Ja, men okej, nu då provar vi typ nu. Så typ 1, 2, 3. Oh, hörni, det går. Oh my god, what? Okej, det var supercoolt, hörni. Vi provar igen. Fast den här gången kanske liksom mot himlen istället för staketet. 1, 2, 3. Oh my god, det går alltså. What? Okej, alltså vi måste nu hitta häxan och sätta stopp på henne. Upp, stänger sådär. Och så tar vi med oss en frukt på vägen, hörni, för att få mer energi. Oj, då ska vi se vart hon kan vara. Ja, supergott med frukten. Men nu måste vi vara lite beredda här med trollstaven. Ingen inne i Brooksteiner. Ingen där bort. Det räcker som... Det är bara du kvar, och sen har jag förvandlat hela brukgivet till djur, och du kan inte stoppa mig. Du är inte ens en trollkar. Okej, vi har hittat vår häxa i alla fall. Nej, okej. Jag kanske inte bara vara en trollkar, men jag har i alla fall den här pinnen, eller trollstaven. Och jag ska försöka besegra dig, häxa, och sätta stopp för dina lönskefulla planer. Okej, jag smakar på det här då. Oh my god, hon är superstark. Åh, kom igen, jag måste lyckas. Hur kan det vara så svårt att förvandla dig till ett djur? Åh, nej, min kvast. Och du, din lilla, det här ska du få. Och hur kunde du besegra en fullärd häxa? Vi vann, Oni, let's go. Yes, Oni, vi räddade Brookhaven. Fast en sak, hur kommer vi kunna få tillbaka liksom till vanliga människor igen? Åh, du besegrade häxan. Snyggt jobbat. Äntligen är vi människa igen. Yes, du är också frisk. Åh, du lyckades. Jag är evigt tacksam, verkligen. Ja, men det var ju fiffigt liksom. Bara vi besegrade häxan så blir alla förvandlade tillbaka. Då behöver vi inte oroa oss om det. Hurra. Yes. Du klarade det. Men tjena i doktorn, yes. Men alltså, jag är så glad liksom över att alla ni är okej och friska nu. Ja, men verkligen. Tack så jättemycket. Nu kan jag äntligen gå tillbaka till min experiment och forskning. Då ska vi se här. Du kommer med mig här. Ja, tusan också. Men då så är det slutet gott alltid. Gott, men just nu, den är trollkaren. Jag antar att han var en trollkar. Vart är han så att jag kan ge tillbaka hans stav? Han är bak i dig. Trollkaren, tack så jättemycket för att du visade vart din stav var. Ja, men det är ingen orsak. Mitt folk är evigt tacksamma till dig nu. Oh my god, finns det fler trollkarar? Det visste jag inte. Men just här har du tillbaka din stav. Jag tror nog att du vill ha den. Ska se. Tack så jättemycket, det uppskattas. Men nu är det dags för mig att dra mig tillbaka, så kanske vi ses någon dag. Har det så gott så länge. Yes, trollkaren, har det bra då också. Vi hörs väl kanske då. Så wow, nu trollkarl liksom, häxor liksom, det är wow, alltså de senaste dagarna liksom var helt galna. Helt galna verkligen, men nu är liksom allting bra. Häxan är inspärrad nu på fängelset. Hon har inte sin kvast kvar längre så att hon kan trolla. Men tack så mycket, Oni, för att ni tittat på dagens video. Glöm inte bort att gilla videon, kommentera, prenumerera och allt sånt där. Mitt med det så säger jag hej då.